our automated ship organization system handles storage of all vehicles. To access your craft, consult one of the terminals located throughout the station. For our guests' safety, this station has been designated as an armored... User joined your channel. Bara så du vet, vi kör ju också Star Citizen. Jaha. Ja, inte Five och sådant, det vet jag inte. Men jag och GTX och Solve kör. Ja, men jag drar ner dig. Eller snarare sagt, vi gör så här, jag drar upp dem. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Ja, men vi ska kolla upp det här uppdraget sen så får vi försöka ta kontroll. Ja, oh, det är bra. Exakt. Lite buggigt. Oh, det är marken. Japp. Vi har inte haft en enda krasch. Hur länge har vi kört nu, Solver? Det är jättelänge. Ja, vi har kört vi. Länge, men vi har haft många buggar. Mycket buggar men inga krascher. Varför tar jag ner hjulet för? Jag ska ju bara sitta och skjuta på er. Åh, vad det laggar. Vi har haft många buggar. Aj, aj. Hoppade du ut innan han... Ja, det gjorde han. Jag bara... Jävel alltså. Det är intressant entré till det här skeppet. Jag tycker det är jättesexigt att det är upplyst. Hurricane. Ja, jag har med lite krukväxter upp här. Det här är jättekonstigt. Tyvärr så känner jag att just nu är den inte det. Bara för att det är just två på två manna. Jag är med? Den i hopp att man kunna köra remote på det tornet. Ja, åtminstone låsa det framåt vore trevligt. Ja. Jag bara testar lite. Ja, jo. Hörde det. Jag... Så. Ja. Är du med nu, tomten? Ja, men du sagt... Okej. Nej. Men det är det. Den ska vara lite agile, men... Den är ju alltså... Du ska ju göra svepande attacker med den. Du ska ju komma som en... skjuten ur en kanon och sen bam, bam, bam. Och sen vara borta ur siktet från den andra. Alltså, det är ju en dogfighter. Du ska ju aldrig vara i siktet. Du ska ju hela tiden manövrera i rumpan och i sidan på fienden. Vilket gör det intressant med att tornet är typ tornsystemet just nu är fucked up. Ja, det är lite CP. Ser du punkten du ska till? Kolla, det låter jättemycket från ditt headset. Ja. Tänker han så? Däcka honom. Ja. Undrar dock om det var rätt headset eller om det är verkligen rätt mic inkopplad. Mm. Undrar om jag kommer ihåg att höja sensitivityn nu när jag har dragit ner sensitivityn på mini på musen. Värst. Ja, frågan om vi också ska göra det. Ska vi göra klart det här missionet och sen byta? Ja, men om vi kan. Vad är punkten, Ola? Ja, jag håller på och försöker sluta brinna här. Jag kommer ut ur atmosfären en gång. Men jag är redan ute, vad fan? Jaha, och nu ska vi se. Nu ska jag repositionera och titta lite. Jag får kolla på kartorna vad vi kan hitta på. Nej, jag fick ingen karta. Vad händer nu då? Hoppar någon av er ut? Nej.
På min skärm så hoppar det typ GTX-hålla ut för att separera från er två. Okej. Okej. Nej, vi är fortfarande ett par. Där är vi. Om vi kör till andra sidan så kommer vi till Tamdon eller något. Eller hur? Ja. Jag tror att jag lyckades peka på den. Till om vi ska spola mot något. Ja, jag håller på och försöker få ordning på min karta. Jag undrar om den har blivit lite knäpp. Nu ser jag bara pickup site och inget mer. Ja, men det räcker väl. Ja, men jag kan inte klicka på den. Det kanske är så att vi kommer aldrig komma dit, så att säga. Vi är på... Oj. Nu åkte jag in i planeten, ja. Om du struntar i kartan och kör bara utifrån cockpit istället. Kan kolla bara den. Med B. Och struntar i Mobiglas-kartan. Frågan har man någonsin kunnat göra så med mål? Jag gör bara så. Jag kör, för det är jätteofta för mig att det kraschar när jag använder Mobiglas. Så jag kan inte quantum köra. Jag ser här. Jag riktar in mig åt det hållet nu då. Är du med då? Alla? Ja, vänta där. Vänta nu. What? Du flyger fortfarande mot planeten. Too close, då är det bara. Ja, du flyger fortfarande mot planeten. Ja, too close, då är det ju fel. Tamdon. Jag siktar på Tamdon då, får vi se. Too close är vi ju redan nära. Ja, jo. Eller hur? Vi har ju redan varit där nere. Vi är på andra sidan planeten. Ja, det går inte nu. Kommer för nära. Ja, det var därför jag sa att du kör fortfarande. Ja, exakt. Ja, men då hoppar jag till Tamdon. Ja, men gör det. Så kollar vi om det blir bättre eller sämre. Annars är det bara att lägga ner det där. Ska vi se, nu måste vi upp här igen. Problemet är att jag tror att jag har spanat, uppdraget har spanat mitt i planeten. Ja. Jag tycker det är lite konstigt, för jag har aldrig lyckats med den manövern. Nu ska vi se här. Obstructed. Vad står det för avstånd till den? 300k. Ja. Där har vi den. Tamdon, eller hur? Där skulle vi till. Jaha. Det är vad som händer då. Calibration, 2%. Du ska rikta in dig. Ja, okej. Det var väldigt känsligt. Oj, vi är anfallna. Ja, inte längre. Nu vet inte jag vad som händer. Det här blir spännande. Den kör runt, va? Ja, jaha, jag kan inte skjuta. Kul att höra piloten säga det. Jag har ingen aning vad som händer. Nej, men det är lite så. Det är quantum, så skeppet styr. Den typ svängde åt ett helt annat håll och bara drog iväg. Ja. Bara skaka liksom. Okay. Trust the quantum. Ja. Så nu är vi nära igen. Nu ska vi se, jag ska vi rikta in mig på pickup och se vart den har hamnat då. Pickup site fortfarande exakt på samma distans. Ja. Och den är riktigt användbar. Ja. Du kan verkligen skjuta med den nu. Den står sig mot en Hornet. Ja, jag har haft flera fighter med Hornets. Du måste visserligen röra på fläsket rejält. Och är det någon riktigt duktig pilot i Horneten så är det kört. Men en medioker pilot så står du dig. Du kommer inte ha ihjäl Horneten. Men du kommer kunna försvara dig tillräckligt länge för att Horneten ska tröttna på livet. Mhm. Alle, vi lägger den här missionen, det går inte. Okej, bredde vi mot PO då, eller? Ja, just det. Det är frågan om den här servern är bra eller inte. Eller hur? Med tanke på, det jag misstänker är att det kan eventuellt vara relevant till att vi inte ens kan trada. Jag ser en... Yes, jag ser. Rikta in dig på den där. Okay. Giovanni. Hehe, det var roligt. Vad gör han? Vart tog han vägen? Vad gör han? Jag vet inte vad han gör. Vad fuck gör han? Nu ska vi se vart han är. Giovanni.
Är det en cutlass eller vad är det för något? Ja. Okej. Okay. Snart. Hur vill du ha liksom vinkeln? Skulle vi inte byta server? Jag behöver ju ha han. Det beror på om du ska skjuta eller om vi båda. Nej, men du kan skjuta. Ska han vara under eller över? Då ska han vara över. Okej. Okay. F11. Är det volle? Va? Oh, det här var inte lätt. Nej, det är, jag ska försöka hålla koll på han här. Jag är också... Kör så du kan skjuta och så skjuter jag när, när du inte har... Haha, full träff. Han kör så sakta. Nej. Också. Han suger. Ja, men framesen är inte allt för jävlar. Det är smalde. Fick ni pengar för det? Jag trycker den här grejen. Alltså egentligen avvakta för det. För att jag vet inte, i och med att vi inte ens kan handla. Nej, jag funderar på om vi ska byta server. Ja, jag är ledsen men jag tror det är bäst att vi byter för att vi kan inte göra mycket alls. Oj, vad ledsen du låter. Ja, just det. Bara 2 månader kvar. Var ska vi? Är på väg till Olis här, eller vad är det? Ja, jag antar det. Okej. Okay. I will do it. Mm, vart tog den vägen där? Jag ska ta och landa med den här Avenger nu. Nu fattar jag ingenting. Där är det, ja. Ja. Och det här mikrolagget som kommer vara varannan sekund, det hjälper ju väl inte. Men stanna då! Nej, jag får låna. Nej, alltså jag är en loner. Vi får ju låna skepp av dem om vi inte äger det. Om du... Ja. Om du äger något specialskepp så har de ju en ersättning. Jag kan dock inte kontakta portalet här. Mm. Nej, det är ju också en bugg. Jag fick faktiskt svar. Vad nu? Jag kan inte stanna. Mm, den går i 11 när jag har 0 gas. Det blir intressant. Står du ut landningsställen? Ja, ah, nu. Ja, ah, precis. Jag gjorde det, men den fortsatte. Nu fick jag... Det var som att den inte svarade på min throttle. Oj, vad... Det här var den här på grund av en dum sak. Precis landat skeppet, så då kan jag nästan trycka på knappen Ejection. Wow. Jag faktiskt hade provat Eject. Det skjuter dig uppåt. Det är, ja, man kan prova det i hangaren. Det är en lyftande upplevelse. Har du provat i hangaren? Ja, det går jag. Måste gjort jävligt ont i huvudet. Ja, det går att göra. Jo, det var ganska intressant. Fascinerande att det går att göra överhuvudtaget. Det känns som att det var den första featuren som man stänger av på skeppet när man ställer det i hangar. Men... Okej, det där tog det länge. Skojar du med den dumma jävla fitta? Inte, den öppnar dörren halvvägs, sen stänger den dörren igen. Ja. Så. Nu är jag... Nu står jag inne på AllSR, så nu kan vi göra vad vi vill med servern. Ja. Så vi gör alltså.
ut i menyn, eller på väg ut till menyn. Ja, synd att du missade oss. Asker du är. Ja, meet up. Meet up. Vilken vecka är det idag? 27 fortfarande, va? Mm, ja, då litar jag på dig. Jag ska lämna in lite expenses innan jag går på semester på jobbet. Tror det, tomten. Ja, men det är inte bara jag som måste. Jag måste ju inte vara den som... Nej, vem som helst kan väl ha på en server, tror jag. Ja. Ja, alla får en fråga om de vill hoppa in på servern. I'm out. Jag är ute, jag är i menyn. Ja. Vad ska jag göra då? Visit location. Vill inte USA nu? Ja, precis. Skulle vi ha lagg eller skulle vi ha... Exakt. Gå ut, ta en kaffe och kolla Rick. Nej, nej. Fast det kommer det väl aldrig bli. Det kommer vara tre zoner. Fast, jag undrar verkligen om vi kommer kunna ha matchen mot USA. Om vi knänas en jävla synk. Mm, och sen är det bara också en sekund mellan varje kommando. Ja, utvecklar ni han, men skiten drivs väl från Amazon nu, va? Vad pratar vi om? EVE Online. Jag vet. EVE Online nu. Visst. Ja, hyfsat bra FPS än så länge. Kolla affären, ASAP. Ja, jag ska vakna först. Det tar ju sån evinnerlig tid att komma ur sängen. Sjukt bra FPS. Jag blir triggad för var sekund som går. Jag bröt benen när jag klev ur sängen. Ni är ju fan klantiga. Får jag köpa flera medipens? Oj, blood loss. Ja. Nej. Jag dör. Nej, det här är buggat över. Ja, eller hur? Nej, alltså affären är tomma, jag kan ja, inte säga. Ja, det är en buggad server. Jag dog bara för att jag gick ur sängen. Ja, precis. Det gäller att ha medipen på sig. Ja, men vadå? Hur länge räcker det då? Nej. Vilken som helst. Det är därför det är så bra FPS. Det är ingen där då. Nej. Thanks for coming in. Så det här är det bästa det någonsin blir. Alltså det sker automatiskt när någon, då får man typ, ja, nej, jag dör bara varje gång jag går i sängen, det är helt sjukt. Ja, men vad knepigt. Hur ska man inte dö när man går i sängen? Vem är det som håller på att dö i bakgrunden? Har du medipens på dig så använd den. Ja, ja, men varför? Kommer jag överleva då eller? Ja, men det är ju hälso... det är ju medicin. Ja, men det är bra att spendera dem på 5 sekunder hälsa liksom, så dör man igen. Nej, ja, det verkar som att jag överlevt den här gången. Benen blinkar. Vad ser det ens någon poäng att stanna på den här servern i med att vi inte kan göra några uppdrag? För det kommer ju troligen bli samma bugg som vi hade innan. Ja. Eller nej, men ja. Det... det här är intressant. Jag ser vad du heter där, men inte vad du heter. Det kan jag inte se. Det är ju intressant. Jag har ingen aning. Tomten är 500 meter bort. Ja, jag fick spara på en annan strut. Mm. Ja. Jag. Du menar... eller... Dolor, eller Mattias. Jag bröt benet en gång, gjorde jag. Du är också där borta på andra sidan planeten, eller?
Ja. Jag ska se om det stämmer att det inte finns något på de här affärerna heller. Eller vilka affärer? Det är bara att ta vilken affär som helst. Det är nej, det är, alla fall. Det är ju det faktiskt. Vi går på trading här då. I alla fall min erfarenhet. Ja. Det är en paj i alla paj. Det är ju det. Ungefär som han som stod utan hjälm i slussen och hängde och bara var cool mot väggen. Hej San! Vill du ha hand på vitamin? Öppna rock. Tack. Jag har haft rea liksom. Mine. Nej! Duckna på hängt sig. Nej, vet du, jag kan inte ducka bara för att min gubbe har 150 hjärtfrekvens. Jävlar kille man är på hjärtattack för att han satt och ducka. Wow, vad är det där? Det är, någon, det är tronen som skjuter där ute. Hänger det någon verktyg eller någonting i luften här där jag står för er? Va? Här där jag står hänger någon konstig grej i luften. Någon sorts med handtag på någon. Här. Alltså, det är ingen poäng att vi ens stannar kvar med tanke på att om inte vi kan arbeta så... Nej. Yes. Det är bara frågan hur vi gör för att inte komma in på den här servningen. Ja. Kan någon annan prova att göra då? Vad sa du? Dubbelklick. Grab your dick and double kick for porn, porn, porn. Jag körde den på jobbet förra veckan. Oj. Hashtag me too där. Tung industri. Han vill ha en bil, inte två. Nej, precis. En bil. Jävlar, jag kommer få tillbaka 792 spänn för att jag har kört bil till jobbet. Hela veckan. Sjukt värt. Ja, vem är det som ska göra? Men om, jag frågar ju precis om det är värt om någon annan tar det. Jag kan jag hoppat in nu. Jaha, jag har inte ens fått meddelande. Nej, men det kommer. Jag måste bara liksom överbelasta processen lite först och så här och koka te på datorn. Den som nu hade idén att man skulle ge honom makten och joina så här. Ja, det var ju ganska fritt där ett tag. Noll FPS, det är bra att börja. Jag har inte ens fått en meddel om att du är inne i en server. Nej, men jag kommer. Det är inte inne än. Jag håller på. Det låter ju bra. Jag fick inte ens upp. Ja, snart så. Nu är jag inne i servern. Ja. Litet gäng. Bättre nu än vad det var förr i alla fall. Ja, man får ju, nu kan man ju köpa liksom 500 gig för 1000. Jag sitter fortfarande och väntar på min order från datorgrottan. Läste ni om det? Ja. Nej, inte och nej. Du får ju en M2 max, men Octane får du inte. Nej. Svindyra. Ska vi se om men det finns något i affären. Så är det ju rean som datorgrottan råkade ha. De hade det, ju råkat sätta ner priserna på varenda, nästan varenda Western Digital Disk. Så du, ja, man kunde få en 2 terabyte som brukar få gå för 5000 spänn för 800 spänn. Oj.
Jag beställde 3 styckna. Jag vet en person som beställde 40 styckna. Ingen har fått svar från datorgrottan. De misstänker att de var typ, de håller på att gå i konkurs. För att de har inte skickat ut någonting. De har ju helt tyst. Och på, går man fram till butiken så står det bara en A4-skylt. Ja, vi har stängt idag. Mm. Körde de ja. Ja. Körde de en liten scam det sista de gjorde? Nej, det där det hem... finns bara en butik och de är helt... De, alltså, inget svar. Hi, good to have you back. Ja, men alltså, alla har ju sina order kvar uppe. Jag tror vi pratar om 2 olika affärer. Jag tror de pratar om en verklig affär. Jag snackar ju datagrotta. Ja, jag tror de pratar om... Nej. Det är inget... Jag hoppade ut helt ur spelet för att se om det var någon patch eller någonting på gång, men nu var det inte heller. Nej. Kan man joina en server? Man kan joina andra vänner, va? Eller vänner fast man är... Vad snackar de om? Jag bara tänker, om man hoppar in på en server utan att göra en sån här party launch. Och så ser man om man är på någon annan server. Då kan ju de andra joina den personen. Ja, det är det vi inte vet. Alltså, med tanke på att varje gång vi har haft problem så har det bara varit på servrar som har haft det problemet. Alltså, att inte storyn funkar. Hur gör man för att inte joina friends? Om jag bara klickar på visit region. Ja, då joinar du inte friends. Lika stor risk är nog att joina oss. Mm. Om du kommer in på, alltså om du kan göra utföra uppdraget här. Testa. Jag gillar inte FPS i den här servern, det är väldigt hackigt och konstigt. Alltså. What the fuck? Det är lätt högt. Någon som landade kreativt. Your ship has been delivered to the following landing pad. Jag kom in på eran server. Just det. Jag kan gärna joina någon för att vinna väl lite sådär då. Vad är det på... Vad tog du vägen ut på... Yes. Hej Solver. Hej. Det beror på vart jag ska sitta. Vi kan ju prova och se vad som händer. Hur var det nu? Jag måste... Är det tvåsitset där fram, eller hur var det? Okej, okay, nu ska vi säga. Use co-pilot. Ah, jag håller på. Vänta, ska jag säga. Alltså, jag får inte så här... Jag får inte... Du får nog låsa upp den eller någonting. Ska se vad som händer där. Det enda som finns är open din.
Ljus, det står ljus, pilot, ladder, det är det enda jag kan göra. Måste jag stå på något annat ställe eller? Ska vi se, close pilot. Får inga val om co-pilot. Nej, jag kan stänga det in bara. Ja, det var ju en lång lista med grejer i början när vi kom fram till skeppet. Den försvann det. Nu kan jag ta use pilot ladder. Jag ska prova det för att se vad som händer. Nu har jag inga val alls. Det är sant. Jag kan inte bara... What? Ja. Det känns som att servern är lite buggy. Det känns som att du kommer in på samma server 3 gånger om. Ja, visst gör det då. Mm. Är det någon mer ingång på den där? Nej. Ja. Ah. Här är det. Alltså jag kommer bara in på eran server nu. Jag kan inte göra något annat för att komma in på en annan. Då måste du välja något annat än EU eller? Ja. Ah. Jag får nog på att göra det. Om välja något annat än EU. Ja, men inte US. Vad finns det? Det finns ju Australien, EU. Oj. Jag går in i slussen. Kom igen. Det går väl i och för sig att hoppa ur partyt. Kanske man inte hamnar... Nej, vänta nu. Du har ju inte med... Vänner är ju vänner. Vad är det? Okej. Jag ska försöka landa den här så jag slipper vänta på... reclaimsen. Jag får inte upp mobile, så jag kan inte... Jag tror det var en amerikansk. Klockan är så mycket där, så de har ju kommit igång nu. Vänta nu. Är det där man springer och ska inta borgar och annat med svärd och yxa och... Ja, lite grann. Det här är så jävla blandat av det spelet. Ja. Alltså det var inget... Det var inte dåligt, men jag fastnade inte direkt, det gjorde jag inte. Jag har fortfarande loading. Jag är in... Någon är inne här också. Okej. Okay. Nu har jag öppnat ögonen. Se om vi kan kliva ur sängen utan att slå ihjäl oss. Riktigt nu, gubben. En fot i taget ner för sängkanten. Ja, kände man ju direkt. Jag har liknande FPS, sa jag. Ja, mycket bättre. Men först och främst, kolla om vi kan färden. Ja, jag är på väg till Kassaba. Jag springer precis jämt dig. Nej, tom. Det är ju värdelöst. Men i och för sig, jag tror missions borde funka. För jag har kört missions på såna här kartor. Ja, vi kan ju prova. Fast kan vi köra samma mission? Det kan vi väl inte? Var någonstans ligger den? Ligger den under personal?
Nu var det någon som tog den, så då försvann den. Ja. Jag har dock Outlaw Roundup, det kan man få 1080 för. Ja. Outlaw Roundup. Ska vi klicka på den samtidigt? Okej, 1, 2, 3, nu. Den försvann. Precis när jag tryckte. Ja. Ja, det är det. Ja, den är borta för mig med. Men den ligger... Pengar, men... Den ligger tillbaka i... Den vart nog inte tagen av någon då. Den är tillbaka i General. Jaha, jag har den också. Är det samma koordinater är ju då frågan. Nej, jag... alltså... Det var ingen nu fick jag den. Du ser här. Jag fick att jag skulle möta i... Vad stod det? Ja, men din dumma fitta. Gälla står de här. När väl min gubbe bestämmer sig för om man ska stänga eller öppna... Free belt is... Trouble in the asteroid surrounding Yala står det på min. Ja, önskar. Ja, jag också i Yala. Nej, ESN har vi inte. Alltså, släpp ESN, det har vi inte. Det är du av någon anledning. Jag har... Det var ju den roundup roundup. Och den Ninetales är det jag ska jaga. Jag håller på att ta fram en Avenger. Jag ska se vad jag har att ta fram, för jag tror att min Hornet är Kaputski. Det är någon som har bra musiksmak. Ja. Your ship has been delivered to the following landing pad. Ja, det är bra musiksmak. Okända personer på internet. Okända personer. Vad säger man att jag ska ge mig pulver? Ja. Förstår du, dotter min? Son är min, vi ska bli rika. Detta pulver. Jag vet inte, för jag, det enda jag har som är fight egentligen är en Hornet, och den är på paus. Ja, men alltså den, jag landade ju inte korrekt på förra servern. I och för sig en Hurricane har jag ju. Freelancern går faktiskt att fightas med. Jag tar fram en äldre. Jag tar fram min, den här kommer inte vara bra på fight alltså. Jag tar fram min gamla Origin, D15. Nu måste vi göra en riktigt snygg länkhopp. Då får vi ju se till att du är ledaren. Det kvittar väl. Jag har inte startat, ja, men som man ser den här interfacet. Vi kan ju vänta tills ni alla hoppat ur och står lite utanför, så kan vi åka sakta emot. Alla kan ju rikta in sig och åka sakta mot rendezvouspunkt. Jag har inte startat den. Jag håller på att gå in. Nej, men jag åker bara i 50... Min säte har slutat funka. Vad härligt. Jätte. Oh. Men du, varför är du fortfarande på ESN alert? Vi skulle inte ta det. Vi får ju en direkt. Rendezvous. Ska vi inte låsa på gälla först eller? Jag har precis lyft. Vad är det vi siktar? Jaha, okej. Okay. Vart är det vi siktar? Mot rendezvouspunkt. Gälla. Jag har ingen av er redo.
Jag letar efter Jayla. Fast nu har Solvo på att starta den och stänger av. Jaha, när jag startar min quantum. Ja. Alltså, jag det står att du håller på att göra en... Nej. Men hur kom du ens in på det? Jag är inriktad på rendezvous pointen. Ja, nej, jag vet varför. Ja, jag är också inriktad på det, men jag ser inte er. Ska vi börja om då? Jag har tre personer här som står att det är tomten och Volla och Solver, klart. Och då har vi två masters, det där som det har skit i sig. Men jag var ju någon av era lister. Det står en rund ring på dig och en prick på de andra. Gör. Ni som har ringar till, till höger om quantum, kör. Jag ser inte, jag får inte upp, men fuck it, jag hoppar. Jag får inte ens hoppa. Vi börjar om. Nu är alla ringar. Nu börjar alla att spola. Utom Solver. Som inte har spolat. Nej. Jag ser inte er. Det händer inget, jag kan inte stänga av min quantum drive. Solver. Så spooling complete. Ja, jag drar nu. Ja. Min quantum drive verkar ha... Ja, vänta där. Okej, det är någon av er som har leaden, men håller på. Jag vet inte vad ni gör. Solver, är du nu? Jag tror det är jag nu. Men... Nej. Nej, skit i partylinen, droppa partylinen. Alltså när du spolar upp och ska göra en tillsammans hopp, då kommer den som är lead för den hoppet att ha en lista på vilka som är redo eller ej. Jag kan inte hoppa. Håll in bed, om då håller du in bed, kör nu, Vola. Har inte du spolat upp, Solver? Jo, det står spooling complete, calibration ready. Nej, det funkar inte för mig. Jag kör. Det här. Troligen så var det så att det var en sån... Ja... Nej, den funkar inte. Jag kan inte hoppa. Jag kan inte stänga av quantummotorn heller. Jag provar att hoppa ur sätet. Oj, vad min laggar. Det här blir intressant. Jag är fortfarande 900 km ifrån. Ja, men vad fan. Nu har en frame. Då vet vi det alltså, att när vi ska hoppa så är det bara att vi, ingen spolar, ingen gör någonting. När alla är uppriktade så är det en som börjar. Ja, det är bara rätt person som ska... Ja, men alltså en börjar. Nu är du inne på min volla. Solver har kommit upp på min skärm här borta. Jag är fortfarande på något. Ja, det är jag. Jag sa ju att det var jag. På något sätt är jag fortfarande länkad med er, för jag kan inte hoppa till er. Åh, jag kommer åka rakt in i en sten. Jag kan inte stänga av. Åh, jävla fitta, varför gasar du för? Helvete! Ja, och jag håller in back och den backar långsamt och så börjar den gasa mitt i. Mm. Ja, jag är redo här. Jag står här borta vid Gälla och har riktat in mig på rendezvous point. Ja. Ja, men han ska ju visst ha rendezvous point. Vi är ju här nu. Ja, men jag är fortfarande vid Adels svar. Jag kan inte hoppa. Men du är troligen för att, vad heter han? Nu spolar Solver enligt min skärm. Ja, det där som är problemet. Men precis, Ola, det är du som är leader nu. Alltså, killar, så här är det. När en tar lead, så kommer han se en lista på vilka som är under honom. Om du ser en lista på en person eller flera som håller på och spolar, då är du i lead. Det ser inte Solver. Han ser ingenting. Det är jättedumt, för han ser inte att han är slav till någon.
Nej. Så om han försöker hoppa så kommer inte det hända någonting. Utan lite först du börjar hoppa så kommer båda hoppa samtidigt. Det lustiga var att ingen följde med mig hit, eller? Nej, det måste de inte göra. Det är leaden när man börjar låsa. Ja, jag gjorde det. Nu verkar det som att jag kan hoppa. Jag fick mission fail där borta nu. Ja. Kanske hitta någon ny mission då. Men vi ska inte ens dit, så jag förstår inte vad han vill. Nej, fuck it. Jag kommer ignorera honom. Jag åker till patrullerna när väl... Solver, what the fuck? Solver, du är ju fan 60 ifrån oss. Ja, jag får hoppa tillbaka till er. Ja, min är borta. Jag tappade min mission. Ja. Förmodligen för att man inte kom till rendezvous i tid. Mm. Nej, precis. Nej, jag är bakom dig. Jag drar tillbaka till Olis här. Hur hoppar jag till er? Vart är ni? Är ni ner någonstans mitt ute i ingenstans? Vi kan bränna till oss. Det borde spanas två eller tre. Vänta nu, varför har jag bara två vapen? Jag ska ju ha en stor bössa på den här. Wow. Jag saknar en bössa, vad irriterande. Nej. Nej. Var är ni nu? Kan man inte blindhoppa längre? Har ni dragit ihjäl eller? Nej, vi är ju här och slåss med fienderna som spanar. Vi är runt Olis här, eller vad? Nej, det är typ mitt emellan Olis och Olis. Problemet är att det går inte att hoppa utan en punkt. Det står så massor med kilometer iväg. Vad händer om ni sätter upp en sån här request hjälp och slåss biken för typ en spänn? Den lever i min själv. Nej, förlåt. Jag har lite mer råda. Hörrni, vad händer om ni sätter upp en sån här hjälp till att fighta biken? Kan jag hoppa till den då? Ja, vi är ju och fightas just nu så... Om han tar några rådar så kan jag försöka se om jag kan få upp det. Fast det får inte vara mer än en spänn för då har inte jag råd. Nej, det är ju du som ska... Ja, det var inget. Combat assistance. Och sen any rep, enter value, and så. Då ska vi se om jag kan hoppa till det. I det hela friden vet jag om det är Port Olisar eller din beacon jag är siktad emot. För de ligger på exakt linje. Problemet nu då är ju vi oss 30-20 åt ett annat håll, men nu ser jag att min... Ja, jag har ingen aning om jag hoppar till Olisar eller till er. Jag hoppar till Olisar. Den ligger exakt på linje. Nej, det tror jag är en Avenger som ska hjälpa oss eller något. Vi har ju två stycken en Gladius också. Jag får hoppa till en Comrade så jag kommer i en annan vinkel. Och så börjar lagga. Tack för det. Ja. Jag har lyckats nog ta mig till er i alla fall, men det är 30-300 på kvar.
Sebastian och impulsa dit. Veronica. DiMaggio. Va? Va? Jag är 15 000 kilometer ifrån. Jag vet inte varför, jag får inte upp någon vettig jump beacon längre. Det är jättekonstigt. Jag får bara upp port och Holisar och ligga in. Typ. Jag bara pekade på, ja men typ signaturerna och startade upp spolade och så kom det upp en sån här app. Ja, det är så det ska funka. Och den kom inte upp på någon annan. Mitt skepp överhettas hela tiden. Ja, vem drar trio nu? Ja, då har jag. Det kan vi göra. Skulle ta en reclaimer, killar. Det skulle vi fan ha gjort. En stor fet reclaimer med alla de tonen. Det skulle vi för fan ha gjort. Ja, den är lite ton på. Ja. Då kommer de inte undan. Verkligen inte. Vi är ju nog för att fylla den där. Ja. $150,000 kvar till tomten. Det är skitlångt. Nej, det är 130 nu. Det går undan här ute. Har du en fin hastighet? Ja. Gå till en annan airlock. Har du provat att klicka bredvid knappen? Jag hatar det här att man inte kan, jag kan inte ens låsa liksom. Nej. Åh jävlar, den här Aegis är fan omöjlig att träffa. Disco. Men du, vänta, vilken strut är du på? Ja, kanske går att öppna utifrån. Precis. Jag kommer. Jag håller på att landa så jag inte ska behöva hämta ut det. Eller vänta på det här skeppet. 65K. Alltså han gör ju cirklar omkring mig. Åh, Aegis. Vad heter Gladius? Och det värsta är att jag, varje gång han kommer förbi mig, alltså jag ser honom i några sekunder, så... Och den här jävla ECM-en hoppar ju runt som en jävla fitta! Ja. Ja, men även om jag hade haft en bord så hade inte det här gått... Eller vad säger jag, joystick så hade det inte gått bättre. Fast det hade inte påverkat, alltså, de flyger, alltså när ECN, EC, vad heter det, siktet flyger ju runt som en jävla,
på apor. Nej men alltså de flyger ner och flyger runt. Jag ska sikta på honom. Och den här flyger runt som ett jävla as. Alltså det är konstant att den... Och det värsta är att jag kan inte låsa på honom, men han kan låsa på mig. Och jag får ju konstant overheating. En airlock. Yes. Alltså den jävla fittan, yes. Jag svär vid gud. Vi ser hur vi kan göra det här utan att slå ihjäl oss. Och så börjar lagga. Jättebra, precis när jag fattar honom så börjar... Ja. Men vad fan, ja, var liten touch. Yes. Woo. Det är tragiskt. Ja. Jag har väldigt mycket överseende på buggar i Alfur. Jag är lite sugen på att köpa medic-varianten. Ja. Yeah. Jag vet inte, men jag kom på att när det är party så tror jag inte du behöver unlock. För unlock är ju för allmänheten. Hello and welcome aboard your Drake Interplanetary Craft. Your systems are online. Jag sitter i ett turret. Landing gear up. Power on. Alltså det är två pers nu på en jävla... Och så börjar lagga takter. Alltså hur fan kan han flyga i de vinklarna? Vi kan inte flyga i de vinklarna, men han kan det. Ja, han börjar bli lite svettig nu. Maybe we can work something out. Ja, jag har inte hört honom ens prata. Alltså det är omöjligt att ens komma nära honom. Nej, jag är på leke med Firebolt. Hey ho. Alltså fan vad han har skott på mig hela jävla tiden. Han behöver inte ens sikta på mig. Nej, enligt min grön så är hela grönt. Man har träffat mig flera gånger. Jaha, nu har jag två på mig. Och jag kan fortfarande låsa den här pittan. Och nu börjar han lagga. Men jävla vad han laggar. Kontakt. Jag tror någonting har hänt med hans AI. För nu glider han bara åt ett tal in det. Jaha, han åkte mot er. Eller? Nu åker han baklänges bortåt. Ja. Target locked.
På min skärm har du target lock. Men nu har vi tre missil på emot oss och stannar han. Jag har stannat precis framför mig. Första gången på tre timmar som man... Oh, men jävla vinklar nu. Han kan ha flygat baklänges sådär. Med komst där var de här. Nej, nej. Alltså, de flyger åt områden de inte borde kunna. Så snabbt. Oj, han bara gasar iväg 10 km. Vad händer? Jag tror att jag kör på amerikanska server har intressanta effekter på dogfighting. Ja. Bulden är nere på vänster sida på honom. Ja, men den åker upp snart. Men du, nu får vi en härlig salva där. Så det känns som att vi har väldigt många pirater här. Så många har det här par. Wow. Ja, men det finns två gladius och en cutlass tror jag. Över oss, tror jag. Jag kan inte få ta orienteringen av skeppet. Jag tappar bort den just nu. Va? Där är jag till. Han är hans kopp i dyrs superskala.
Ja. Bakom. Nej, vänta. Nu. Nu ska inte jag få en svar, nu ska jag gå till en annan ställe. Käka bly tänkte jag säga, men salaser. Nej. Skjuter du fortfarande? Kamal, stopp. Kontakt. Nu kom det en kattlös. Ska vi se bakom oss. Lite till. Ja. Är ni samma Jonathan? Ja. Han är vänta nu, vad är framåt på den här? Den är rakt framåt. Du är säker på att en sån ni ska dö på? Nej. Det är onödigt att ni är på, precis, det är onödigt att ni är på random pirater, för de möts ni också här. Jag håller på att dö av den här cutlassen. Han flyger hela tiden så nära mig och kan på något sätt... Nej, han håller på att döda mig. Han träffar mig inte enligt min skärm. Men mitt skepp blir skadat varje gång jag skjuter. Kontakt. Jaha, nej, det är inte Cutlassen som dödade mig, det är hans kompanjon som dödade mig. Men åk till random viewpointen, skit i de andra fienderna. Vi tar Scruggs eller? Okej. Okay. Tacksamt av att man står still sådär. Hur mycket torn är det? Du har typ fyra kulor eller tornkanoner från dig och fyra från mig. We'll be right back.
Jag är på väg till det nya. Jag har fått en ny. Ja. Problemet är att jag håller på att dö, så jag bara väntar på att jag ska dö. Aggron. Problemet är om det ens funkar så. Den biter ju efter ett tag. Är det... Dandy, eller vem tar vi? Dandy. Jag får inte ens låsa på dem framför mig, varför inte det? Det är Auroran, Dandy och så är det Cutlassen, jag vet inte vad han heter. Nej, det är den andra Auroran. Okej, okay, båda heter nästan samma sak. Yes. Yes, jag har han i siktet. Nära mig, vad fan skulle du nära mig att göra? Okej, vad fan? Jag vet inte, var han tog vägen? Det är så disorienterande, det är det här turnet. Ja, man blir jätterätt disorienterad. Ni blir attackerade bara vad jag har en... Ja. Var är han? Ja, det är en katta som ni blir skjuten av. Det har vi där känner mig igen. Ja. Ja, jag håller på med den där. Jag har inte mycket kvar av honom. Alltså, för mig är han typ hel. 100% hel. Jag ligger och skjuter lite igen. Ja, vad snällt. Nej, helt till han inte, men nästan. Vi kanske sköt ut någon motor eller något. Bryce G. Det är den du. Nu borde jag hålla på honom. Och min primära, mitt primära vapen är ur ammo. Noll ammo kvar. Ja. Ingen kulspruta för mig. Vi har många fiender, jag tror random pirater har spanat. Ja, så de rör sig.
Ofta? Nej, alltså uppdraget är klart. Ja, det här är sista. Ja, det var klart. Ja. Jag tycker nästan vi gör så här. Vi hoppar över till EU-servningen och så kör vi bara typ en reclaim eller något och provar det. Ja. När ni väl känner att ni är klara. Ja, för det känns som att det är jätte... eller ja, inte helt 100 synk. Nej. Ja, jag såg det. Helt hopplöst att pricka dem. Jag hoppas att jag håller så här, för jag håller på typ skeppet blinkar med jävla clownnäsa. Gör det. Drar ni nu eller? Ja, jag plockade den här killen i alla fall nu. Ja, jag plockade honom. Kontakt. Ja, nej. Det ska vi se då. Håller du på skjuter? På min skärm skjuter du? Intressant. För på min skärm så skjuter du som en galning. Han är en galning. Quantum drive is now on. Ja, jag får inte in Olis här som... Ja. De här skeppen ska ju vara full besättning som man har tornen bemannade. Det är ju då de verkligen kan slåss. Tänk om ni hade kört Hurricane. Med det tornet. Alla, ska inte du hoppa? Men det här läget tror jag det hade varit svårt. Jag hade hoppat, det är så långsamt. Står det här att du är 22 km bort? Ja, då är det säkert desync. Men jag tror undrar om det är för att vi kör US-servern. Ja. Jag vet inte vad jag har fått tillstånd i landet någonstans. Landing gear down. Jag tror det här är buggat för jag får inte landa någonstans riktigt. Nej. Incoming. Fast out of range står det hela tiden. Det är någon bugg som har kommit med 3.2. Prova att klicka i alla fall. Sätter oss på hustaket då. Men jag loggar bara ut. Jag lägger mig i sängen och loggar ut. Men det var jag hamnar annars. Landing gear up. Landing gear down. Landing complete. Förlåt, jag var på toa. Jag klättrar ner ur turreten. Ja. Fast ni har ju en toa i det skeppet. Ja, nu är jag inne i EU-servern hoppas jag. Det är upp till er om ni vill göra nu eller sen. Jag har redan klickat på knappen. Jag hoppas det händer någonting för allting är fruset.
står det loading. Kanske tryck före, jag vet inte. Ja, det är bättre nu än vad det var när jag började och pilla på Star City som första gången. Då satt man ju 5 minuter i den här loading-skärmen ibland. Det var helt horribelt. Ett av de tidiga Citizens-konerna skulle demonstrera något. Pratar med oss eller någon nu? Jag tror jag pratar med sin familj. Lol, jag vaknar upp och har superhög heart rate, 180-182. Ja, det där har jag också råkat ut för. Jag tror han vaknar upp för mardröm. Ja. Han har drömt om en strid alldeles nyss. Och jag har sut oxygen. Ja, den där buggen kommer jag inte ihåg hur man blir av med. Faktiskt. Han har buggat, han har inte någon syre i dräkten och en puls på typ 200. Jag kommer inte ihåg om han blir av med. Jag har haft den där buggen, men jag kommer inte ihåg om han blir av med den. Den är lite jobbig. 100. Ja. Nu händer det saker. Ja, den är lite jobbig den där. Ja, ska jag laga om nu? Jag kan inte ens röra på mig nu. Nej. Jag kommer inte ihåg hur man blir av med den tyvärr. Ja, jag måste ut till menyn igen. Du kan prova att ha ihjäl dig. Ja, men jag hoppar hellre ut till menyn. Det är kläder i affärerna. Oj, kolla om du kan sälja lasten. Jag ska kolla, jag är redan på väg. Direct location, Starfarer. Den är tom. Den innehåller grejer. Nej, jag har haft en last liga skitlänge i min Starfarer som jag inte har kunnat sälja. Sell stims. Got it. Undefined. Åh! Oh! Det går inte. Jag har typ 50-60 tusen utav last i min Starfarer som jag inte kan sälja. Ja. Oh. Skitirriterande. Står du vilken position var någonstans Starfaren är? Ja. Jo, alltså jag kan få upp den och jag kan klicka sell och det står yes, du har sålt för undefined. Ja. Men det är så här, undefined står det bara. Det borde stå pris, summa, mängd och ja. Jag har en fullastad Starfarer med grejer som jag inte kan sälja, det är skitirriterande. Ja, jag ser någon annan strutt. Jag har den. Billy, ja. Jag har den enda som har en. Ja. Yes. Jag ska bara se om jag kan välja vad jag har i min. Vilken strutt är det? Jag ser inte. Där är det jag. Ja, jag går ju nästa. Jag hade ju nästan gått minus ifall jag hade sålt det nu. Mm. Jag hade gått brutalt plus om jag hade sålt det. För nu var det uppe i 60 000. Min var bara uppe i 31. Nej, jo, för jag köpte det för 30. Jag hoppar ut här för närmsta sluss. Ja, det blir det standardlösningen. Ja. Tackar. Ja, du fick bra mycket träffar när du sköt.
Crashen i mitt spel. Nej. Du vet inte. Jag ser din reclaim. Ja. Ja. Ja, nu vägrar ens dörrar öppna på sig. Är det luftslussdörren eller? Nej, nej. Det är inte de här enkla dörrarna inne i stationen. Jaha. Men jag är på väg ut i luftslussen nu. Nu är frågan om jag måste... Du ska inte behöva låsa upp den, för party ska funka. Fast det är inte det som jag funderar på. Det jag funderar på är om jag måste starta den innan... För ni, ibland så kan man ju inte öppna stjärten på den. Nej. Vi kan ju se om stjärten funkar. Okej, hela reclaimen laggar. Jag får inte ens kontroll, jag får inte ens alternativet att ta ner hissen. Ska jag landa någonstans ovanpå den och kolla något annat eller? Nej, nej, alltså det finns ju alltid från hissen. Det finns två hissar. Det är en liten lampa som blinkar. Finns det någon luftsluss på sidan eller så? Ja, men ta det lugnt, om ni bara kan ta det lugnt nu. Gå ner på landningsplattan och vänta. Den är ju så jävla stor. Hej då. Nom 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 nom. Rude. Ja, det är väl ett skepp inspirerat ifrån Alien. Nu så. Oh! Nu tänker jag flytta på mig. För det känns som att jag startar okej, jag gör så här. Jag lyfter upp och så åker ut. Nej, jag springer. Jag springer! Jag flyr. Ja, men jag kan inte trycka Z av någon. Fan vad trött jag blir på det här. Nu kan ni hoppa in i luftslussarna på sidan där. Någonting exploderade bak. Nu borde inte jag heller vara jagad av. Nej. Jag kan styra, det är ingen fara. Det ska vara belysta lampor över de bakre typ motorerna. Jag får inte upp... Jo, nu! I am in! Längst fram i cockpiten. Det finns ju fler turrar. Ja, längst fram vid koppen. Den största turren det kanske är fixad. Den finns uppe vid gravitationsgeneratorn. Så åk upp till en hook. Jag vet inte vilken... Hur, just det. Då måste ni gå fram till andra sidan av skeppet. Ni gick in i luftslussarna. Ja. Jag har för mig att den turren... Det finns bara ett torn som man kan... vad heter det? Titta i. För de andra är remote, eller? Ja. Jag tar den nu. Jag har fem att den fungerar. Den är väl här, är den inte det? Jo. Ja, men det är väl någon som har fixat den än. Jag tror det. Nej, men här, ta den här stegen då. Där det står turret access. Här. Nu ska vi se, cockpit. Det minns jag däremot inte.
försöka komma ihåg hur man tar sig till cockpit. Det största turretten, om du sitter i, om inte du är där nere vid det här runda bordet som alla andra är i, då har du det största tornet. Ja. Jag kan inte åka hissen. Kan du åka den nu? Nu kan jag fick en speciallösning. Jag fick trycka på den andra knappen, för den panelen på hissen funkar inte. Ja, det har tagit ett. ENC, var tillgänglig. Just det, ni får inte... Just det, fuck, sorry. Kolla om ni kan få den. ENC... Nej, jag har ingen. Nej, de behöver fixa det där. Ja, vi ser nu. Ja. De behöver ju jobba lite på det här med grupp. Ja, är det någon som är vid tornet? Jag håller på att bemanna Red Remote-turret nu. Hur gör man för att få tracking och targeting? Jag får ju inte upp någon sån här targeting-dator. Har du startat tornet då? Vad skjuter vi på? Den enda cutlass som finns framför oss. Den där? Nej, cutlassen. Nu vet jag inte vad du sköt på. Enter remote. Jag ser inte så mycket via... Det finns ju ingen power on. Det finns ju bara tre olika torn man kan välja. Ja. Jaha, okej, okay, just det. För du kör det tornet. Bra fråga. Och då får man ju inte upp någon sån här target reticule eller något sånt. Jo, men det skulle du få. Nej, eller ja, alltså, jag har ju en grön sig. Har du startat stationen? Stort. Är den power on? Skriva ur den. It's not supposed to go down like this! Och så finns det tre stycken man kan gå åt. Det finns ingen power-knapp. It's not supposed to go down like this! Jag kan skjuta, så då är det ju ström. Fick nu? Ja. Yeah. Gold, nice. Ja, det är det jag också försöker få igång, men inte lyckas.
Är det någon inställning jag måste göra då? Man kan ju liksom inte se vad som är fienden. Hur då? Nej, det händer ingenting när man trycker på. Ja. Är det Avengen eller? Kolla bindings då på turret. Ja, det är Avengen. Nej, det var ju han vi skulle rädda. Nej, helst inte. Nästa upp då, se, om vi ser tillsammans, om vi har en sån här round. Alltså alternativet är, Starfern har ju också väldigt många torn. Retaliator, ska vi ta den? Har någon den? Nej. Den har ju alla torn på taket. Den hade ju varit shitballs cool att flyga. Alternativet är om man tar, ja fast då kan inte alla flyga skjuta i torn. Ja, det är någon som har begärt att få skjuts. Men det här skeppet tog jag inte upp något. Jag gör det. Ja, lycka till. Svårt att beskriva för kapten vart vi ska. Ja, då får vi nog byta kapten. Ja, lycka till att liksom placera oss. Wow. Det ser du på vad det nu heter, mission. Ja, du får kliva ur tullrutan. Fast i och för sig, om man bara säger till exempel Port Olisar till exempel, då är det ju inte så svårt för det, för det är ju bara att hoppa dit, då behöver man ju ta någon speciell pilot. Är det samma? Men vadå, ska vi hämta upp någon med det här skeppet? Vi kan inte ens landa på Grimhex. Nej, men han får väl hoppa av... Jo, ja, vi kan inte landa på en platta, men man kan ju... Han kan få hoppa av i rymden. Ja, då har hans skepp pajat. Då behöver den som har uppdraget sitta i stolen så man kan... Vad det nu heter. Hitta punkten. Ja, så är det något värt så? Du kan väl sitta och försöka, men alltså jag fattar inte varför du tar emot sånt uppdrag när vi sitter i det här typen av skepp. Nej. Det är bara en person på det. Jag tror vi precis nästan lyckades döda en buccaneer genom att ha honom och ramma mot oss. Eller han har skadat motor nu. Jag ska försöka igen. Ja. Oj, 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 vad det skjuts. Ja, oj. Jag fattar inte varför du gör det. Vad håller du på med? Gör en cancel på det där uppdraget och så slipper killen sitta och vänta. Funkar tractor beamen eller? Nej, jag har provat, det hände ingenting. Det funkar bara till mining tyvärr. Okej.
Mannen till vänster nu. Irriterande är att man inte kan få upp en target. Men har någon av er en retaliator? Nej. Alternativet är ju då en starter. Ja, min vill jag inte ta ut så länge den har hela min ekonomi. Nej, men jag har min Gemini. Jag har ju min Gemini. Ja. Det är ju den med missiler. Ja. Den har ju riktiga torn och inte remote torn. Är det sant? Vad är det här då? Kan man skjuta ner missiler? Jag tror det, men det är jättesvårt. Räkna med den till seger. Och så reproduktivet. Ja. Jag vet inte vad det är för det. Funkar med joysticken. Det är bara att köra så. Oj. Just tydligen schyssta fire sequences som man trycker på. Killar. Ja. Hon är ett på natten och jag borde fan sova. Ja, jag har suttit och tittat på den klockan också. Kan jag säga. Ja, jag tar gärna upp striden imorgon. Eller fortsättning imorgon. Men just nu så känner jag att jag är lite för trött för att fortsätta. Det är också samma här. Då gör jag nog så här att jag kommer nog stanna skeppet här. Så kommer jag hoppa in i Athenens bäng. Ja. Och logga ut. Jag fattar inte vad det är för fel med hissen dock. Man får liksom köra den här knappen som är på väggen. Eller så går man bara lite. Man får vara lite snabb. Man kliver av och så trycker man på knappen på väggen och så hoppar man på innan den åker. Ja. Safety. The safety first. Jag vet inte, det var något rum jag gick in i. Någon där verkligen räknas som mitt skepp, jag får inte ens... Varför skulle du inte göra det? Kaptenens säng räknas inte som min. Va? Vi ser vad räknas den här. Jag kan gå in i den här. Jävla lowlife säng. Coolt. Ja, men jag är ju kapten. Jag ska ju för fan ha den finaste sängen. Speciellt när det kommer till Starfem, för den har ju fan speciell täcke. Ja, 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 det är, den är ju viktig. Yes. Ja. Ja, jag kommer nog köra imorgon kväll. Jag hoppas jag också att jag kommer göra.
Det är lugnt. Ja. Haha. Det är lite ännu värre. Varför har du kvar vårt då? Jag tänkte säga det. Det är en annan ljudström. Ja, men alltså seriöst, det finns ju på många streamingprogram att du kan stänga av vissa program. Ja. Ja, och vilket kör du? Ja, där finns det verkligen. Där finns det allting. Ja. Alltså jag kan det inte, jag har bara tittat på det en gång. Alltså OBS har allt. OBS är typ så här kungen av streamingprogrammen. Ett två. Tackars. Tackars tittare. Ja, nej hörni, jag säger godnatt. Godnatt. Det låter bra som här. Ha det bra, kille. Nej. Hi. User disconnected from your channel. User left your channel.